en annan kommun fick ett annat pris. Och det, då handlade det om bästa innovationen. Och det blev det priset kallat för Sveapriset. Och vi ska få upp en representant från den kommunen nu här, tror jag. Ska vi se, är det två personer? Det är två personer, oj oj oj. Här får ni ju dubbla applåder, tror jag. Välkommen upp. Slå dig ner, hej. Välkommen och grattis. Nu ska jag ta, får jag göra som vi gör manuellt här. Får jag ta vad ni heter? Du heter? Jag heter Annika Tidmark och jag är socialchef i Trelleborg. Annika? Annika Tidmark. Tidmark. Och du heter? Elinor Schlüter. Elinor Schlüter. Jobbar som enhetschef för arbetsmarknadsförvaltningen. I Trelleborg? Ja, precis. Just det. Sveriges sydligaste kommun. Ja, det är bra. Ska vi ta det en gång till? Sveriges sydligaste kommun. Ja, det är bra. Jag träffade nämligen era kollegor här igår, politikerna. De var väldigt... Jag sa, var ligger Trelleborg, sa jag. För jag trodde det låg... Du visste inte det? Nej, inte, det måste jag säga. Jag visste inte exakt var det låg. Men, okay. Men de var väldigt noga och poängterade. Så nu vet jag det. Jag kommer alltid att veta. Kommer aldrig glömma. Aldrig glömma Trelleborg. Palmornas stad. Palmernas stad? Ja. Ni har palmer i Trelleborg? Ja, palmer. Nej, men de måste vara ditplanterade. Nej. Jag vet inte. Ja, Sveriges bästa innovation. Berätta nu då, vad har ni gjort för någonting i Trelleborg? Hello? Ja, vi har automatiserat försörjningsstödsprocessen bland annat, och några andra administrativa processer. Ja, vad innebär det? Vad underlättar det? Vilka arbetsuppgifter? Vi har gjort så här att vi har ju handläggare idag som administrerar olika processer. Vi har försörjningsstödsprocesser, eller man ansöker till exempel om färdtjänst, eller om du ska ha hjälp med tvätt eller städer och så vidare. Och det tar väldigt mycket administrativa resurser. Och istället så har vi utvecklat en robot som gör de här arbetsuppgifterna och frigör resurser till våra medborgare. En robot? En robot. Det låter ju väldigt spännande. Ja. Och lite skräckinjagande också. Nej. Inte alls. Inte alls. Nej. Nej. Det är ju en mjukvara. Mm. Ah, ja. Men det är ingen robot som går omkring så där. Nej, tack. Jag tack. Det skulle man ju kunna tro, men ja, det kan man tro, ja. Ja. Nej. Och vad händer då? Man ska söka, vad heter det nu? Socialbidrag heter det inte, försörjningsstöd. Ja, man det via en e-tjänst som Trelleborgs kommun har sedan 1 september 2015. Ja. Så är den integrerad med verksamhetssystemet, och när ansökan kommer dit så är det en robot som går in och handlägger ärendet, gör de kontrollerna som behövs och ser så att medborgaren står till arbetsmarknadens förfogande, och sen då ger ett bifall och en utbetalning om så är fall. Så roboten fattar beslut också? Ja. Men blir det aldrig galet? Nej, det är ju det som är grejen. Den blir ju aldrig galet. Den gör ju aldrig fel. Den gör inte fel? Nej. Det är ju en mer rättssäker process, tänker vi, att ha en RPA, en mjukvara, för den är ju programmerad och göra exakt så som det är tänkt. Mm. Och den kollar upp så man inte liksom skriver in fel saker där då? Den kollar precis allting som en handläggare annars gör. Okej. Men det här låter ju nästan för bra för att vara sant. Det måste finnas några... Det var nog därför vi vann priset. Har ni ingen som kollar den här roboten då? Finns det ingen människa? Innan ni skickar ut svaret, finns det ingen som checkar av, utan det är bara... Nej, alltså den är ju programmerad efter ett visst flöde. Mm. Efter en mänsklig handläggares hjärna, så att säga. Mm. Ja. När det blir så ska den välja det och någonting annat. Mm. Men om man ska få stöd, får man inte skriva och tala om vad man vill ha för stöd och vad man behöver, varför man behöver, och kan den avgöra sublima saker som man skriver, eller är det bara siffror den behandlar? Ja, om man säger till försörjningsstödet så söker man ju om en kostnad för någonting. Och där finns ju förifyllda fält. Ja, så det är inte det. Jag är så sjuk så jag behöver hjälp med... Ja. Det är inte så, utan jag har x antal kronor i tillgången. Alltså du klickar i vissa saker som är rätt. Men det här möjliggör ju för oss att arbeta med det som du beskriver. Mm. Där vi behövs mer i det mänskliga mötet. Så vi frigör ju resurser till det. Ja, hur mycket har roboten frigjort då? Ja. Om man ser till vår process på försörjningsstödet, så tar det en minut för roboten att handlägga ett ärende. Någonting som för en handläggare kan ta mellan 3 minuter upp till
sju minuter om vi pratar bifall. Så att det är ju de nivåerna vi pratar om. Man kan säga upp till 40 timmar i veckan, någonting sånt där. En hel tjänst som vi har då allokerat till vår arbetsmarknadsprocess. Och det är där som mötet är med medborgarna. Där vi har skillnad så att de kan bli självförsörjande och inte vara i behov av oss längre istället. Är roboten med i facket? Det är ju inte det, men det kommer kanske. Ni har svart arbetskraft alltså? Ja, det kan man kanske säga. Men vad säger facket då? Är inte de alltid emot sånt som gör att folk inte får jobb? Alltså, Trelleborg befinner sig nog i en situation som väldigt många andra kommuner gör. Det vill säga att vi redar inte riktigt vårt uppdrag idag på så vis att resurserna inte räcker. Så vi har inget annat val än att hitta andra sätt att frigöra resurser så att våra medborgare får den hjälp de har rätt till. Och i det är det inte svårt att mötas över gränserna med fackliga organisationer, att hur ska vi göra? Och det är där vi är idag. Vi ska ha kommunals ordförande här om en stund, så vi får höra med honom vad han säger om det här. Och det är också så att roboten gör ju det här administrativa, repetitiva arbetet som handläggaren annars behöver lägga tid på. Nu blir det ju en bättre belastning om man som handläggare kan fokusera mer på det. Ja, men vad säger de andra änden då, trelleborgarna som söker försörjningsstöd? Tycker de att det är bra att det är en maskin, eller vet de om att det är en maskin som gör det? Jag vet om kanske, det pratas ju om det i hela Sverige, så det tänker vi att de vet. Men det gör ju ingen skillnad för dem, för det är ju fortfarande samma service i en högre grad av tillgänglighet. Det vi vet är att medborgare vill ju inte vänta. Och det slipper, medborgare vill ju inte vänta och sitta i kö på att de flera veckor ska få beslut. Då kan man få svar samma dag helt enkelt. Beslut inom 24 timmar har vi på... Men om man får avslag då får en människa träda in då? Då är det en människa än så länge som tar det. Fram till imorgon. Då är det roboten som fattar avslag i vissa beslut också. Okej, men hur lär den sig det då? Programmering. Ja. Det följer ju en lagstadgad process så att säga. Så då kan man programmera den efter det. Om man då inte är nöjd med robotens beslut där, då får man, går det att överklaga eller? Ja, självklart. Men då måste någon så som lagen säger så är ju våra beslut överklagningsmässiga, så det är klart man kan. Och då, men då träder ni in? Eller? Ja, naturligtvis. Ja. Det är där vi lägger resurserna. Där vi behövs mest. Där vår välutbildade personal behövs. Ja. Finns det andra områden som ni kan applicera den här roboten på då? Absolut. Det är ju egentligen bara fantasin som sätter gränser när man väl har börjat. Men grunden är att du måste ha ordning på dina processer. Och det är där det börjar, att man har ett gemensamt arbetssätt och litar på de standarder då du kan göra en robot av det, inte när alla gör som de själva vill, och det blir ju inte heller rättssäkert. Och det är det som vi har arbetat i Trelleborg väldigt mycket med, att standardisera processer. Ja. Så det som står framför oss nu, det är ju till exempel att kunna automatisera processen med utskrivning från sjukhus, och det är ju ett tvärprocessarbete, och det är mycket mer komplicerat som vi inte hade kunnat klara om inte vi hade arbetat i så här många år med just processarbete. Så det gör ju till exempel att en läkare kan gå in på kommunens hemsida och fylla i uppgifterna kring den enskilde, och roboten fattar beslut, och det går ett beslut till vår verkställighet som sedan tillsätter resurserna för den enskilde. Intressant. Trodde ni på det här själva när ni började, att det skulle kunna funka så? Nej, jag tror att det var ju jag och Ola Jonsson, som jag för detta arbetsmarknadschef, som var naiva i det här när vi startade, och det behöver man vara. Man måste vara lite halvgalen. Ja, lite galen, en hög grad av mod, och framförallt viljan av att utmana systemet och se till medborgarens bästa, och att det är dit vi ska. Kul och spännande, trevligt, och grattis till det här Sveapriset får jag säga då till Elinor och Annika. Tack. Tack så mycket. Tack. Tackar.